Vi vet alla att det är något med Sverige och spriten. Vi vet vad supa är. Och det brukar vara helt okej att göra lite tokiga grejer när man är full. Men vi får plötsligt väldigt svårt att prata när någon börjar få riktiga problem med spriten. Det här är Annika. För 12 år sedan söp hon sönder relationen till sin dotter, Linda. Linda var 13 år när hon hade tappat all tilltro till sin mamma. Jag tyckte hon var så vidrig. Hon, som jag sa under den perioden när inte vi hade kontakt, så sa jag att hon var död för mig. Det kändes som att jag hade förlorat någon och hon var helt död för mig. Och jag kunde ju säga det om det var en ny människa jag träffade, att jag inte hade någon mamma. För att hon hade verkligen gjort det värsta man kunde göra, tyckte jag. Kom, vi tar in dem här istället. Det här var ju liksom det. Jag var ju så lycklig liksom. Ja. Och det här var i huset? Ja. Vem är det? Det är min bror. Hur gammal är du här? 2 år. Mina föräldrar. Och där var jag så lycklig när jag fick ha vita handskar. Gud, vilken fin! Lite bilder. Men titta, här är Linda. Ja. Vilka ögon. Annika blev mamma tidigt. Hon var bara 19 år. Och hon började dricka ännu tidigare. Det var i de här kvarteren hon växte upp. Och det var i det här huset hon bodde med sina föräldrar. Och det var här, på ungdomsgården, som hon blev riktigt full första gången. Ja, jag tror att det är 80 kanske. Jag var här sista gången. Okej. Alltså första gången, då var jag 14 år. Och alltså det var en frid. Det var en jättefrid. Jag kände bara att yes, liksom, jag har hittat hem. Liksom. Det är det här jag har letat efter. Liksom, så. Alltså jag kunde göra saker som jag hade haft i min fantasi. Sådär, att jag skulle våga liksom, dansa. Liksom. Men jag kunde ju inte göra det innan. Så. Men det här, då kunde jag. Det här var ju lösningen. Liksom. Den ultimata lösningen var det. Alltså. Känner du igen det? Ja. En del grejer kvar. Salen där nere. Dansa. Här nere? Ja. Jag kan nästan känna den här när de hade mörklagt fönstren där uppe liksom, och musiken skråla liksom, och den hördes ju ända ut liksom, så. Det var inte mycket som skulle rå på mig, så kände jag att jag hade jag var the king liksom, så var det bara liksom. Och sen så dök nästa tanke upp liksom, att hur mycket jag hade druckit. Jag kunde ju dricka mycket mer än alla andra. Fast jag egentligen inte borde kunna det. För jag, alltså medicinskt så var jag liten och smal. Liksom, så att jag skulle inte klara av att dricka så mycket som jag gjorde. Men jag gjorde det. Ibland kunde det bli 2 flaskor kir och ibland kunde det bli 12 öl. Liksom, sådär. Men, ja. Men runt den mängden ungefär. När jag var 14-15 här. När jag var 16 år så träffade jag en man. Och då slutade jag dricka. Pang så. Alltså varför vet jag inte eller så. Det bara fick för mig. Att då kanske lösningen ligger i det här. Att jag träffar en man och liksom så. Vi flyttade ihop rätt så snabbt. Och så fick vi barn. Vi gifte oss. Köpte hus. Och jag drack fortfarande ingenting. Ett fint hus. Ja. Björn och jag köpte det här 84. Köpte vi det. Var du lycklig då? Ja.
Jag hade fått Linda augusti 83. Och så köpte vi det här 84. Och det var så här, wow! Liksom, så. Ja. Flytta in med bebis och allt det här som jag hade drömt om. Liksom, så. Hon strålade utav kärlek, liksom, glädje. Så. Hon var alltid glad, var hon. Jag var alltid glad. Och ville alltid vara med. Ville alltid vara bland människor. Vuxna människor helst. Ja, vad är mer? Glad. ja. Jag tyckte om att fråga mycket. Fråga vuxna, ville veta mycket saker. Alltså jag mådde ju bra. Jag tyckte det här var så häftigt. Det var liksom ett magiskt ögonblick, liksom. Så var det. Och det här ögonblicket varade i flera år. Liksom. Annika fick ett till barn. Barnen blev större och började i skolan. Och allt det som känns så magiskt började sakta bli till grå vardag. En tanke började gro i Annikas huvud. Allting gick sin gilla gång, liksom sådär. Barnen gick till skolan och Karn gick till jobbet och jag jobbade och sen ska man hem och så ska det städa och laga mat. Och... Nej, men det hände inget speciellt. Och då kom jag ju på att jag hade ju haft jättekul med alkoholen. Så att då tog jag upp det igen. Hur gick det till då? Köpte jag en flaska vin och så gjorde jag ordning god mat och så. Så visade det sig att det funkar jättebra. Helgen efter sen så ökade jag den här dosen då. Så att då var det en flaska vin till maten. Per man? Nej. Så. Men jag drack ju en flaska vin innan då. För säkerhets skull liksom. Medan jag lagade maten. Och sen så var det bara värre och värre. Då var liksom hela cirkusen igång. Liksom. Så på 3 veckor, en månad, så satte allting igång igen? Ja. Precis. Precis. Det är din tur. Då gäller det alltså för eller emot sprit. Mot. Om man ser på uteliggarna i Stockholm så är de i antal ungefär 5000 och Göteborg 2500 människor som skulle så fall tas om hand. De flesta av de här är alkoholister, de flesta har hjärnskador, skador på alla möjliga organ. Även om man skulle få dem nyktra så skulle de leva handikapptillvaro. Då anser jag att det mest humana skulle vara att ge dem alkohol gratis i uppvärmda lokaler. Så mycket som de vill ha. Och då kunde man ha läktare runt om och skolbarnen kunna komma och titta. Det skulle bli lite mer ärlighet i det, lite mer sanning, lite mer verklighet än den information de nu erbjuds som är helt urlakad från verkligheten. När Annika väl hade börjat dricka igen så gjorde hon det ordentligt. För Linda förändrades livet helt. Vilket rum var ditt då? Det var mitt rum, där balkongen är. Mm-hmm. Hur länge sedan var du här nu? 11 år sedan. Mm. Och då var du hur gammal när du flyttade härifrån? 14. 14. Så det är länge sedan. Ska vi gå in och kolla? Ja. Det är likadant. Exakt likadant som när vi bodde. Ja, här var mitt rum. Men gud vad litet det ser ut. Kom, vi går in. Gud vad litet. Nej, vad litet. Ska vi gå in i vardagsrummet då? Ja. Så soffan var här. Soffan var här. Och det var här de här festerna brukade vara. Ja, här var ju festerna. Och här var ju baren här, där vi står. Hur kunde det se ut en sån här festkväll här? Fullt. Sitta i soffan, några satt i baren. Någon stod bakom baren. Dansade här, gjorde de. Om det var en riktig sån här fest, då var ju alla jättefulla. Och då var ju vi, då satt ju, och jag satt ju med här. Det kunde ju sluta med bråk. En gång så slog de sönder rätt in i en dörr. Så blev hål.
Rutan kunde gå sönder, någon kastade något efter någon, eller ett glas i väggen, eller någon slår till någon på käften, eller någon står och skriker på gatan, eller ja, det var olika. Ibland kunde de ju bli så fulla att de liksom bara däckade ner på soffan och hamnade där. Alla var vuxna människor, så att det, allt möjligt kunde hända. Ibland var uppe och dansa och ja, men sådär. Och alltså, det, liksom, det spårade ju ur sen som vanligt liksom, med mig då, oftast. Liksom, eftersom det var jag som hade problemet. Liksom. Jag gick alltid ner så länge jag kan minnas. Och kunde sitta i de vuxnas knä eller titta vem som var där. Ville hjälpa till om jag kunde det. Och jag ville vara med. Jag ville oftast veta allting. Och jag tror idag så tror jag det handlade om att jag bara ville ha kontroll på situationerna. Jag ville veta vad som skulle hända. Ju mer jag det här eskalerade mitt drickande så slutade det ju bara värre och värre. Värre katastrofer liksom. Så. Jag drog hemifrån oftast. Så. För jag ville ut på krogen. Jag skulle ut liksom, bland folk. Jag skulle liksom, där var det kul liksom så. Och då satt jag och väntade. Jag behövde inte sitta uppe, men jag satt i min säng och väntade. Jag kunde inte sova. Eller så kom hon hem liksom dagen efter klockan 10 eller 11. Liksom, och då hade vi redan vaknat. Det visste man aldrig. Jag visste ju aldrig det. Jag visste aldrig var det slutade när jag väl började dricka. Så vet jag ju inte när det slutar. Liksom. Eller hur? Liksom. Så. Annika började dricka varje dag. Och ofta när Linda kom hem från skolan var mamma full. Annika kunde lova att sluta dricka, men löftena bröts alltid. När Linda var 12 fick hon nog. Hon gick till socialen för att få hjälp. Så kom det en kvinna som hämtade mig och gick upp i hennes rum som var något kontor. Och så började jag prata. Och jag var som sagt väldigt ärlig och väldigt öppen med allting som jag alltid har varit med familjen. Om det var... Och hon sa, nej men gud vad hemskt och stackars dig och det här måste vi göra någonting åt och sådär. Så jag pratade jättelänge och det kändes bra att säga allting. Och nu tänkte jag, nu är det någon som kommer fixa det här. Hon gick ju till SOS och berättade att det var problem och sådär. Och de kallade oss till ett möte, mig och min ex då. Och då vet jag att Linda har sagt också till dem att... När ni väl träffar min mamma och pappa så kommer ni att tro att det är min pappa som har problem. För så kommer hon att prata med min mamma. Men och då sa de att nej, men det vet vi och sådär. Och när vi kom dit och satt där och pratade och så när vi gick därifrån så var det så. Att det var inte jag som hade problem. Det lyckades jag prata med ur. Liksom. Jag har ju en verbal begåvning då tyckte jag. Jag såg inte att jag manipulerade, det såg inte jag. Utan verbalt begåvad så. Så att jag slingrade mig. Men så gick jag dit och så ville jag veta vad som skulle hända. För jag tänkte, men då, någonting kommer väl ändå hända. Men hon tyckte bara att jag skulle gå hem nu. Och det var ju ingen fara och de var ju fullt normala. Och, så hon kunde inte göra något mer, jag skulle gå hem liksom. Och när jag kom hem så blev det ju bara jobbigt. Då blev jag bara först utskrattad av henne. Och tyckte jag var dum i huvudet att jag ens försökte. Försöker du anmäla din familj fick jag höra. Och försöker du göra bort din mamma eller försökte du skämma ut oss? Eller vad trodde du? Och så kunde hon ringa till sina väninnor och skratta bort mig eller... säga hur dum jag var som kunde göra något sånt. Så jag fick ju skämmas i stort sett att jag hade gjort det när jag kom hem. Festerna och drickandet blev bara värre och värre. En dag när Linda kom hem fick hon se sin mamma ha sex med en man i vardagsrummet. Då var hon ju otrogen med en arbetskollega till min pappa. Och det var också, då hade de bara suttit hemma.
Och så när jag kom hem och jag hade varit med kompisar, jag kom hem, då ser jag henne med honom i soffan. Och min pappa ligger upp och sover. Och jag blev ju så chockad och så arg och så besviken och bara skrek jävla äckel, och så smällde jag igen dörren. Hon rymmer. Hon drar hemifrån, för nu orkar hon inte mer. Så förstod jag. Jag visste inte ens om att hon hade kommit hem. Jag visste inte någonting. Så. Och hon berättar, dagen efter ringer hon. Och så säger hon till mig att jag tänker inte komma hem förrän du söker hjälp för din alkoholism. Och jag fattar inte vad hon pratar om. Så. Inte någonting liksom. Det var då jag fick hjälp då, det här med att hon skulle gå dit och att jag ville se en förändring, annars kommer jag inte hem, för nu har jag fått nog. Så då tänkte jag det, att ja, men då gör jag väl det då. Så, men inte för att jag hade problem, utan för att hon skulle komma hem, det var det. Så jag sökte hjälp. Ja, här har vi en bild från min semester i Frankrike 87. Nej, det är ju den berömda öppningsscenen från filmen Betty Blue förstås. Och det är det här som hjärnans så kallade belöningssystem är till för. Men för en garvad alkoholist aktiveras belöningssystemet minftigt av det här. Det här är Lars Olsson. Han är professor i neurologi vid Karolinska institutet och ska förklara vad belöningssystemet egentligen är. Här ligger hjärnstammen, ryggmärgen går ner här. Och här, precis här, så finns det en grupp nervceller med dopamin som signalsubstans. Vars nervtrådar löper framåt i hjärnan. Och då måste vi titta ännu lite närmare till ett område här som kallas för basala ganglierna. Och här frisätts allt dopaminet och leder till upplevelser av njutning. Det här systemet har vi gemensamt med andra djur. Krokodiler, klotbälter, råttor och möss. Det ser likadant ut hos oss allihopa i grunden. Och det har vi för att bli belönade av sånt som vi måste göra för att vi ska överleva som individer och som art. Det är meningen. Vi ska bli beroende av att äta och dricka och motionera och ha sex, kan man säga. Men det finns ett problem med det. Eftersom människan undersöker allting runt omkring sig och försöker hela tiden förstärka sina njutningar på olika sätt. När man dricker alkohol stimuleras belöningssystemet och skapar en känsla av njutning. Problemet är att belöningssystemet kan stimuleras alldeles för mycket av alkohol. När vi då utvecklar ett beroende så är det därför att vi tar en drog som ger en så stark belöning att belöningssystemet, som hela tiden bygger om sig åt de belönande aktiviteterna, tror att det är det här som är det viktiga, bygger om sig. Alltså, faktiskt är det så att kopplingarna mellan nervcellerna, synapserna, ändrar på sig som på ett sådant sätt att man mer och mer längtar efter det som man håller på att utveckla ett beroende mot. Och när belöningssystemet väl byggt om sig kan suget efter alkohol hos den som är svårt beroende slå ut driften att ta vara på sina nära och kära. Belöningssystemet har blivit kidnappat så att det aktiveras mera och i svåra fall kanske nästan enbart av det som man har blivit beroende av och inte av sånt som man normalt förväntas njuta av. Då blir beroendet så starkt att det kör över andra instinkter, det kör över modersinstinkten till och med.
Annika började gå på ett 12-stegsprogram och höll sig faktiskt nykter. Men Linda hade svårt att lita på henne. På mötena träffade Annika en annan man och ett år senare bestämde hon sig för att skiljas. Lindas förtroende för Annika var så skört att det inte klarade av ytterligare ett svek. Och du flyttade för att du skulle vara tillsammans med den här nya mannen? Nej, alltså jag flyttade på grund av att min dåvarande man tyckte att när jag hade varit nykter ett år så gav han mig en flaska whisky och talade om att han älskar mig. Och så säger han att nu tyckte han att det var färdigt med att gå på möten. Men han kände sig väl rädd för att du gick på möten? Han kände sig att du var på väg bort från honom? Ja. Och då förstod jag i det där samma veva då så förstod jag att alltså jag kan inte leva med en man som dricker. Där kände ju hon att jag valde bort henne. Så. När jag väl varit nykter som hon då så länge har önskat så valde jag bort henne. Hon hade gjort så mycket illa mot oss och mot den familjen. Och ändå kunde hon göra det här också. Ändå kunde du välja en annan man igen framför oss. Vi var inte värda någonting. Hur kunde du göra så liksom? Så att det var... Det finns nog ingen annan jag har hatat så mycket. Och så mycket känslor jag har haft för henne. Och då så sa jag bara till henne att jag vill aldrig ha med dig att göra något mer. Du är inte min mamma och du behöver aldrig se mig något mer. Om du går nu, då går du för alltid. Och då blev hon bara tyst och sa ingenting. Och sen gick hon. Och då sa jag upp kontakten med henne. Alltså att inte ha kontakt med Linda, det var liksom... Det var ett dråpslag. Så. Nu blir det jobbigt. Det finns liksom ingenting. Sen försökte ju hon ta kontakt med mig, men jag kände ju att det var så fel. De sätten hon försökte göra det på blev så fel. Och sen så kunde hon ju skicka något brev eller någonting när jag fyllde år, eller hon försökte ringa, eller hon frågade via min pappa eller min bror. Men jag tog aldrig emot någonting från henne. Jag tog aldrig emot någon present eller någonting. Jag ville inte veta liksom. Och jag kände alltid att hon inte gjorde tillräckligt mycket försök känslomässigt. Alltså det här är min egen uppfattning. Alltså, att hon var ju tvungen att klippa med mig. Att hon var ju tvungen att bryta. För att hon själv skulle klara sig. För att hon själv skulle överleva. Känslomässigt liksom i det här. Det vet jag liksom. Så jag känner ju igen det själv liksom så. När jag liksom med mina föräldrar och så också. Alltså jag skämdes ju. Jag skämdes jättemycket. För pappa drack ju hela tiden liksom. Mitt rum ligger på baksidan utav huset. Stod den där? Väderkvarnen var inte där. Väderkvarnen var inte? Nej. Jag visste ju aldrig det här om pappa hade druckit eller liksom. Jag visste att han drack, men jag, alltså... Var han full eller var han salongsberusad eller vilken kondition var han i? Liksom. Det visste jag aldrig. Liksom. Så. Vad sa grannarna om han låg här mitt på gräsmattan och drack? Liksom? Ingenting. Ingenting. Det är ju sådär den här att man ska inte lägga sig i. Liksom. Alltså jag hade som en överlevnadsstrategi och det var att stänga av känslomässigt. Jag kände inte. Så var det. Jag ville inte bli som pappa liksom. Jag ville inte det liksom. Det gick 2 år. Linda vägrade fortfarande att träffa Annika.
Annika hade börjat föreläsa och berätta om sitt liv som alkoholist. En dag blev hon tillfrågad om hon ville prata i en kyrka och Linda övertalades att komma dit. Då berättade jag för prästen hur läget var med mig och Linda då. Och då började jag bygga upp de här förväntningarna och nu skulle jag berätta hur det egentligen låg till och allt det här vad det nu var som jag fick för mig. Så. Och rätta till allting skulle det ju. Och så var det min tur att komma fram och prata. Jag går fram och så säger att jag heter Annika och är alkoholist. Och sen började jag gråta. Jag bara grät. Tårna bara sprutade om mig liksom så. Så jag fick gå därifrån. Liksom så. Och då såg jag Linda satt där längst bak. Och jag kände mig så misslyckad och sådär. Och så kommer Linda fram och så säger hon, vet du mamma, sa hon, det där har jag väntat på i så många år. Alltså. Linda, kommer du ihåg samma sak? Det jag i sådana fall menade med det jag sa, det var att hon grät. Alltså för att, som jag sa, känslomässigt så var det ju så många tillfällen hon inte var där. Hon kunde inte gråta utan hon var tvungen att dricka för att kunna gråta. Och då grät hon för något som jag inte ens hade med att göra. Så att när hon grät så kändes det som att det var äkta. Det är ju så skadat liksom mellan Linda och mig under sån lång tid liksom. Så att för att jag ska få eller ha hennes förtroende så är det ett arbete. Det är för mig att upp till bevis liksom. Det tog jättelång tid även när vi började ha kontakt liksom. Och sen var jag tonåring och hade mina saker för mig och mina känslor. Och jag försökte ju bearbeta de sakerna också på min sida. Så då var det ju sakta att jag gjorde de här små mötena med henne. Och jag fick se, jag gick på något möte och hörde. Eller det var liksom små tillfällen, men det tog tid. Vi träffas... en, två gånger i veckan kanske. Ofta så liksom gör vi inget speciellt. Det räcker oftast idag med att vi bara är tillsammans. Liksom. Vi kan fika eller så. Eller käka middag som Sara. Så. Det kan liksom räcka. Nu har vi faktiskt en jättebra relation. Vi pratar varje dag. Henne kan verkligen prata känslor med nu. Och hon kan gråta, hon kan skratta och hon skulle bli den bästa mormor. Jag skulle verkligen kunna lämna mina blivande barn till henne och nej, hon har verkligen ändrats. Jag har i alla fall fått förståndet att förstå att det inte var mitt fel och kanske inte hennes fel heller. Hon ville inte göra så mot mig. Så jag har nog förlåtit allt som hände. Så. För att själv kunna gå vidare. För att själv kunna läka mina sår. För det går inte att bara inte förlåta. Och inte... Nej, jag har förlåtit hela som har hänt. Och nu kan du chatta med Annika och Linda på svt.se. I chatten deltar även en terapeut vid Beroendecentrum i Stockholm.